Madeleines oberäkneliga beteende i Stockholm, dagar efter landningen. Prinsessan Madeleine har landat i Stockholm för julfirande med familjen. Men det finns ett stort frågetecken kring hennes visit. Det är ynka dagar kvar till jul, vilket betyder att prinsessan Madeleine, Chris Wanil och barnen äntligen anlänt hem till Stockholm. Men Madeleines agerande sticker ut. Här är veckans stora frågetecken. Bilderna på kungliga barnbarnen på slottet är en världsnyhet. Exakt när Madeleine och familjen kom hem till Sverige går inte hovet ut med, men under måndagen samlades drottningens alla 8 barnbarn på slottet för julgransmottagning. Punkt. Det var jägmästarstudenterna från SLU i Umeå som levererade granarna och barnen som dekorerade. Ja, till och med prinsessan Leonor, prinsessan Adrienne och prins Nicolas var på plats, vilket också avslöjade att familjen landat. Det blev en minst sagt lyckad dag på slottet och drottning Silvia lyste av glädje. Dessutom blev bilderna en stor snackis runt om i världen. Det hade ju gått hela 6 månader sedan alla var samlade sist, och vi har aldrig sett alla barnbarn ta emot granarna samtidigt. Vanligtvis växlar det varje år. Frågetecknet kring Madeleine efter landningen i Sverige. Så redan vid landning såg vi prinsessfamiljens 3 barn, och under torsdagen kunde vi på Svensk Dam dela de första bilderna på Chris Wanil strosandes i Stockholm. Men Madeleine då? Hon har faktiskt inte dykt upp en enda gång. Och nu undrar alla givetvis när vi kommer få se nya bilder på Madeleine hemma i Sverige. Tidigare år har Madeleine delat julhälsningar från hela familjen på sitt Instagram-konto, så det gäller att hålla tummarna. Något kungligt uppdrag blir det i alla fall inte. Nu är hela kungafamiljen jullediga fram till 7 januari. Då kickstartar kungen, Victoria och Daniel arbetsåret i Sälen.